Hej, Patrik här vid Future Fitness. Jag ska visa hur man justerar bromsarna på IX-90. Om man har kört 40 mil kan det bli att det börjar gnissla och leva om lite grann från bromsarna. Och det hör man ju genom att om man snurrar så här, då brukar man höra ett tjutljud. Nu har jag justerat de här redan, men jag ska visa ändå hur man gör sen. Då öppnar man upp de här två skruvarna här. Den där. Att fel håll, men det är sånt man gör. Öppna upp lite grann bara. Då ser du att den här är lös. Då har man hjulet rakt så här och så bromsar man. Jag filmar här uppe. Tryck in bromsen så här och då ser du här. Då far du klossen in mot skivan. Och då håller man i bromsen samtidigt som man skruvar. Det är lättare om någon håller i medan man skruvar, men det går faktiskt gör så här. Håll i nu. Ja, jag gör det. Så där. Och sådär. Då kan felet vara borta. Och skulle det inte vara borta, då skruvar man lös den här och så sandpapprar man lite grann här inne. För då är det att det kan bli någon beläggning där på bromsen med skivan. Så fixar man.